Hej, tjena. Jag tänkte ta lite om introveckan, introduktionsveckan för höstterminen 2019 och alla de studenter som är nya här då på utbildningarna. Specifikt webbprogrammering naturligtvis då. Så jag berättar lite kort vad det handlar om, vad det går ut på och så gör vi. Så, då har jag en länk. GBWeb.se. Där har vi gjort ett litet schema för introveckan och berättat lite vad det handlar om. Så om vi tar och läser den, ska vi inte göra nu. Men det är lite... Du får läsa den och så kan du kika igenom och du kommer se att... Vi kan plussa lite. Introveckan är för alla tre programmen. Men eftersom... Det är ett campusprogram, det är ett distansprogram och de läser på halvfart. Så blir det lite olika insats av er som studenter då i veckan. Men vad ska vi säga om introveckan? Här finns lite saker. Introveckan normalt sett här på BTH. Är för campusstudenter. Tanken är att studenterna kommer hit en vecka innan alla andra och hinner bekanta sig med sin nya utbildning, med miljön. Skaffa lite kompisar kanske. I alla fall se vad man ska ha för klasskompisar. Bekanta sig med kåren, studentkåren och livet runt omkring. Så man får en bra start. Det är tanken då. Vi på webbprogrammeringen försöker boka upp allting på hela introveckan och allting i våran värld är mellan 10 till 3. Efter klockan 3 så tar studentkåren vid med aktiviteter. Men då försöker vi se till att allting är klart innan det då. Så om vi ska ta bara grovt vad schemat kommer handla om här nästa vecka. Och så tar jag, då pratar vi, tar vi distansstudenterna nu då. Nej, förlåt. Vi tar campusstudenterna. Campus. Så, introveckan för campusstudenterna. Så kommer de hit klockan 11. Rektor troligen eller någon kommer hälsa välkomna. Det blir lite mat, troligen en grillad korv och sånt. Och sen glider vi iväg och klockan 1 så träffar ni mig i något klassrum. Och så gör vi ett upprop. Jag berättar lite om programmets upplägg och lite runt omkring så. Lite löst bara. Så du ser vad du äter in på. Och sen är det bra. Det är jättebra om du har med dig en dator. För då skulle du kunna där se till att din dator funkar med det trådlösa nätverket här på campus. För det vill du nämligen dagen efter sen på tisdagen. När kurserna startar. Då vill du att det ska funka. För då kommer vi börja direkt att installera saker. Och så rullar det på. Så därför är det bra med sig datorn då. Sådär då. Så schemat för campusstudenterna är i stort sett fullbokat. Och det är, vad ska vi säga, tvådelat. En del är att komma igång med labbmiljön för de två kurserna som man läser. Man läser webbteknologier och en Python-kurs. Och de har ungefär samma grundläggande labbmiljö. Att man ska ha en terminal, en texteditor, webbläsare och lite små saker. Man ska installera Python, interpretatorn. Vi ska installera webbserver, Apache, POP och få igång det att funka. Så allting det är samma för de två kurserna då. Så hela syftet med introveckan är att man ska bli klar med labbmiljön innan fredagen. Så att man har det klart, fungerande dator, fungerande labbmiljö. Och sen sätter kursmomenten igång nästa vecka då. Campusstudenterna kommer också få lite blandad information från biblioteket och diverse stödfunktioner och någon studievägledare och lite sånt där. Bra. Så, campusstudenter dyker upp 11 och sen rullar det bara på hela veckan. Man har med sig sin dator. Bra. Distansare, programstudenter, distans. Hälsar jag välkommen klockan 10
och ge dem ungefär samma information som campusstudenterna får på eftermiddagen. Så jag pratar lite löst, säger hej. Vi har ju redan gjort vårt upprop över nätet. Så se till att du har klickat i den. Har du inte fått det mejlet så får vi lösa det sen under dagen. Det är inte jättefarligt. Så tanken är att man har klickat i att man ska gå programmet då. Det är det online-uppropet som jag skickade ett mejl ut då. Sen, resten av veckan. På måndagen sen så händer ingenting mer för distansstudenterna. Ingenting streamas och sånt i alla fall. Vill man prata så finns ju Gitter och forumet. Men sen kör det igång på tisdagen då för distanserna också då. Så på måndagen där så har vi S då för stream. Då streamar vi. Så vi streamar kursstarten. Vi kommer streama om generell labbmiljö. Så hela förmiddagen. Biblioteket är ingenting för distanserna då. Ja, inte i detta fallet då. Och sen så installerar vi Python på eftermiddagen. Så 11, 10, 11 och 14 för distansare. Och sen är det egentligen likadant på onsdagen. Streamas hela förmiddagen. Den är specifikt campus med stödfunktioner. Och sen har vi någon liten utmaning. Leksam utmaning för onsdagen går ut mycket på att lära sig jobba med terminalen som ser ut så här och vi skriver Unix-kommandon som är oj, LS, har jag något spännande på min hårddisk? Nej, det hade jag inte. Så, tar vi bort den. Jups. Nej, sen rullar det på även då för distanserna. På torsdagen är det fokus på webbdelarna. Vi installerar webbservern, labbmiljön för den kursen som vi kallar HTML-POP då, webbteknologier. Fixar någon enkel liten webbsida och vi publicerar den på studentkåren, på studentservern. Det är en studentserver som vi har och publicerar våra grejer på så att vi kan, ja, så lärare kan se det och studentkompisar och lite sånt, testa en annan miljö. Så där är också då 10, 11, 14, medan campuserna gör någonting annat där klockan 13 och då händer inget på distans. Så då, och fredag så har på distans så har Emil har en liten föreläsning om allmänt om datateknik och sen händer ingenting mer på distans då. Så då, det är programstudenter distans. Sen har vi ju ytterligare ett gäng av studenter som kommer hit och det är kurspaketare som går på halvfart. Och det kändes så dumt att säga till kurspaketarna att ni får komma nästa vecka när kurserna startar officiellt. Så vi brukar säga till kurspaketarna, kom, ni får också vara med här på introveckan om ni vill. Och ni vet om att introveckan går ut på att installera labbmiljön. Klarar man av att göra det på egen hand så är det grönt, coolt, behöver du inte vara här och hänga. Men vill du ha stöd så har du hela introveckans då material och upplagda arbetssätt så, för att komma igång på något sätt med labbmiljön. Så behöver du det så hänger du på samma villkor som distansstudenterna. Men då kurspaketar egentligen. Ja, du kan ju gärna tjuvlyssna på välkommen distansstudent, det går bra. Men annars så handlar det då om tisdagen. Och alla kurspaketer har gjort sitt upprop via det mejlet jag skickade ut. Där fanns ju ett online-upprop ni kunde göra. Fick du inte det mejlet så får du hojta till. Men eftersom har du gjort det så är det klart, du behöver inte göra någonting annat. Det handlar bara om att få igång sin labbmiljö under veckan då. Och då är det ju framförallt för kurspaketare är ju kursstaten, den generella labbmiljön. Python sysslar vi inte med som kurspaketare. Däremot gör vi terminalen, DB-webb-seliet, utmaningen som är terminalbaserad. Och sen kommer då HTML-POP-kursen som kurspaketarna läser. Webb. Och där är en allmän man kan hänga med på om man vill då. Så då. Så det skiljer sig lite åt, men jag gick igenom det. Jag hoppas det löser sig. Dyk upp, var på plats och häng med. Så en liten lugnare start. Och går du då till dbweb.se så är den första nyheten där, introduktionsveckan
Och så har du någon innehållsförteckning på vad det handlar om. Och så ska det nog lösa sig. Så då. Ja, det var bara, jag ska bara berätta lite om introveckan. Och vi syns på måndag / tisdag då, beroende på vem du är. Hjärtligt välkommen till BTH. Och hoppas du ska trivas med oss och dina studier. Och lycka till. Ha det gott.